Hans Virus Lindberg kan väljas in i Hockey Hall of Fame såväl som spelare som ledare. Virus blev känd som en taktiker och en visionär och var aldrig rädd för att testa nya grepp, vilket han visade prov på både som spelare och som ledare. Han var tränare för IF Björklöven när klubben vann sitt första och hittills enda SM-guld 1987. Han var förbundskapten för Tre Kronor i det första historiska Canada Cup 1976. Även när Tre Kronor ett år senare tog VM-silver i Wien. Som spelare representerade Virus Tre Kronor i 9 turneringar och nationellt blev han för Brynäs IF svensk mästare inte mindre än 7 gånger. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Hans Lindberg.